Kan sjunga någonting helt annat. Det ska jag sätta P för. Nåväl. Uppdraget är som följer. Vi ska flyga till Plutonium Valley som är fylld av kratrar och lägga till lite kratrar till dess samling. Vi har nämligen fått det aningen unika uppdraget att hjälpa Groom Lake Air Force Base säkerhetscrew med deras jobb idag. Dessvärre ska vi inte skjuta på folk som raidar Area 51, utan vi ska bara skjuta på folk som övar på att raida Area 51. Det vill säga, vi ska skjuta på Blue 4. Red 4 har också... Yes, jag lyssnar. Är det samma antal fordon? Det är... Jag kommer, ska precis nämna fiendens fordonantal. Det är en mekaniserad enhet, ungefär 5-6 fordon. Är det för sent att säga att man är vapenvägrare? Ja, det är det. Jag kommer skicka dig på att plocka stenar i öknen. Framförallt eftersom Waffle har åkt dit igen. Jag vet, varför tog han bondpermis till Vegas egentligen? Sitter du och äter middag var det enda jag fick budskap när jag försökte kontakta honom. Det är du som är divisionschef. Inte mitt problem. Jag klagar hos Stingray. Vi får se om han blir hemskickad. Ah, ja. Det finns en mekaniserad enhet med ungefär 4-6 fordon. De har 20 mm kanoner, vilket betyder AI. Det finns en bepansrad enhet. Det är er prioritet eftersom våra automatkanonkapslar inte tycker särskilt bra om att skjuta på pansar. Det finns lätt enhet, vilket i princip är en massa Humvees. Vi väntar oss inget fientligt flyg i luften idag. Frågor på det? Låter bra. Nej, alltså från varför jag frågade först var att man tar ju inte så jättemånga fordon med Mavericks. Nej, utan försök att se till att det ni skjuter på är bepansrade fordon. Vi kommer ha 2 stycken F-16s som kommer lägga Willy Pete på fordonen, men de kommer använda ungefär en fjärdedel av raketlasten på vardera kolonn. Men ni kommer inte kunna se vad de markerar. Så jag kör en post då, så får folk starta efter behag. Eller inte starta, men starta upp. Taxningen kommer vi köra när avrapporteringen är klar för taxa. Jag har uppfattat. Elaka kommentarer till Jonathan. Ja, det får ni absolut göra. Elaka kommentarer välkomnas. Jag har Judge Dredd i chatten. Så ja. Det är bara Danne som kommer kommentera våra formationsflygningar och sånt där igen. Antagligen. Tycker att vår hantering av nine-liners är lite bristfällig eller något sånt där. Alltså, vi har ju ingen nine-line nu. Tyro! Jag har ingen aning om vem du är, men välkommen. Det är, eller i och för sig O7, det är The Lord! The Lord T'Chanka! Så ja, det här är väldigt långt ifrån The Lord T'Chanka i och för sig. Entry team. Additional operators have just arrived. Super chihuahua. Jag tror våran chef har blivit lite... Lite mediakåt, ja. Shooter är klar att taxa i alla händer. Eller nej, det är inte alls. Det var... Så. Generatorn vill inte slå till av någon. Jag får vänta på generatorn. 875. Jag var övertygad om att jag hade slagit till generatorn, men nej. Ah. 825 idag då. Ja, det är samma väder som igår. Helt otroligt. Takt.
9 och B4. Så, äntligen. In 9, B4, ut. Är det B5? Glöm inte vänta eller? På... B4. B4 är mål och B3 är IP, det vill säga initial point. Jag ska testa om jag kan lägga in. Yes, shooter är klar att rulla. Men då börjar jag rulla då så får tvåan följa mig. Hur står det till med trean? Jag tänkte bara testa att lägga in målet. Vänta, ska säga 9 och så B4. Det är lugnt. Vi startar inte utan dig i alla fall. Vad är koden för den här... Fence in, eller vad man ska säga. Entry team. Additional operators have just arrived. Nej, men, välkomna. Jag sitter ute med headdown med textningen här så. Inflygningspoäng? Ja, det kommer jag inte ihåg riktigt. Nej, skitsamma. Jag ber inte den. Det har jag i alla fall. I och med att målpunkten ligger bara i det här, detta målet är inte... Sunday driver on the road. Hur går det för trean? All radiokontakt är förlorad med trean tydligen. Nej då. Det är på väg. Ni har väl läst statens televisions informationstext om automatkanonkapslarna? Och beskådat såg den bara en gång. Var det attack och så var det attack då? Yes. Jag hörde någonting på SR-ekot om dem och de sa att de var tyska. De sa inte att Svenska Freds hade protesterat mot deras användning då. Nej. Ja, här ute har vi i alla fall lite Greenpeace som klottrar på våra plan, så alltid något. Ja, jag har sett att det har flugit på en klottrad. Shooter tar banan vänster. Enfield 1-1, unable to clear for takeoff. Vad menar du med unable to clear for takeoff? Det är ingen... Enfield 1-1, tack så mycket. ATC Silver Bow 3X Vegans ground attack mission will take off momentarily. Han är med mig. Jag ska lära honom allt han kan. ATC tycker inte om er. Jag undrar varför. Daniel, vill du att jag ska flytta fram lite? Ja, har du lust att rulla fram en liten bit? Eller vänta. Jag skulle kunna backa också. Jag vill inte att du riskerar att backa just nu om it's all the same to you. Ja, men sådär nu. Tack. Är ni redo? Okej, stå på bromsarna. 3, 2, 1. Woo! ATC Silverbow, that is part of my squadron. You don't need to micromanage him. That's my job. Thank you. Enfield 3-1, unable to clear for takeoff. Shooter roterar. Tvåan roterar. Enfield 2-1, you are cleared for takeoff already. Climb 300 at QFE. Var lite försiktig med tanke på att jag tror att jag roterade lite väl tidigt där. Ja, jag gick på indikationen i hadden så. S-it. Gå ner till zon 1. Men vi bibehåller stigningen eftersom Robot 75 kräver lite höjd för att vara riktigt effektiv. Okej, jag går ner i fart. Vi har fortfarande... Ja, men så där hade vi en airfix, ja.
Jag kommer bibehålla stigningen ett litet tag till. Fattat. Jag förvarnar när det är dags att plana ut. Oj då. Jag missade den lite igen. Tudor planar ut. Sorry. Vad hände? Jag hade lite hög fart bara. Jag tror det är bäst att jag inte frågar, men du är fortfarande i luften med oss, eller hur? Jag har det i sikte. Det är inte alls lugnande. Okej, var beredd för att svänga vid bilpunkten. Jag ska bara lägga mig lite längre bakom dig så du inte svänger på mig. Så. Låter klokt. Jag skulle i och för sig köra en väldigt långsam sväng, men... Ja, men jag hade kört lite external camera, så jag hade kommit ikapp lite för långt. Jag fattar att vi börjar höger sväng mot B2. Så jäkla bra ut. Om vi ändå vore tre. På tal om tre, det kommer någon väldigt fort bakom oss nu här. Vision. Du ser den där stora saken mitt framför dig där det står flyg mjukt, använd inte AFK. Nej, den har jag tagit bort. Det är inte mig. Han har satt upp en idolbild på en Boeing 737 Max där. Alltså herregud, det här gänget. Varför skickar de folk som bara sett som sett Top Gun för många gånger? Vi är inte ens i Miramar. Ta ut svängen lite till. Så att vi faktiskt svänger och inte bara lutar, menar jag. Men de där runda farm... Varför bygger man en farm som är rund egentligen? Alltså... Finns det något speciellt med att de ska vara just runda? Det är bara att... de är vanliga i ökenlandskap. Ja, men det sitter väl någon sån här... grej som går runt. Ja, men alltså att det är irrigation fattar jag, men varför är det rund bättre än en fyrkant eller en... Ja, men de sitter ju fästa i mitten där och så är det som en lång stolpe som går ut och så är det ett hjul längst ut i ändan liksom, så den snurrar runt. Okej, okay, så hjulen på bussen snurrar runt. Copy that. Yes, och stolpen på bevattningsmojängen snurrar runt också. Avancerad teknik. Ja. Shooter planar ut mot brytpunkt 2. Avstånd 5 mil. Jag borde kunna lägga mig i formationen under de 5 milen. Borde är nyckelordet här. Sannerligen. Nu behagar ni blåsa på. Jag blåser inte alls på. Jag ligger på jag och läsa hastighetsmätare. Alltså. Worst case 550 km/h kanske. Okej, okay, ja men då. Ja. Det är i och för sig inte snabbt för att vara en Viggen. Det är faktiskt väldigt lugnt och trevligt. Brytpunkt 3 är just nu 3,5 km. Jag hade väldigt fel där, eller inte riktigt helt fel om 5 mil, men vi
just nu på och avverkar den sträckan lite snabbare än vad jag hade tänkt. Jag påbörjar en väldigt, väldigt obemärksam stigning också så att vi kan ha lite höjd för robot 75. Det verkar också som att planen som ska märka målen för oss befinner sig i respektabelt avstånd framför oss också. Det kommer bli bra. Två femma till brytpunkt. Eller till brytpunkt 2. Lägg av där. Brytpunkt 2 borde vara, för vi har bara passerat brytpunkt 1. Ja, det är på. Det står framme på instrumentbrädan där. Jag vet, men jag glömmer alltid bort huruvida det är den brytpunkt man varit på eller den man är på väg till. Jag vet att det är den på väg till när jag säger det, men... Det närmar sig bakifrån. Alltså jag hade hellre hört bryt robot på ingång än trean på väg bakifrån. Jag har fortfarande inte glömt vad du och Waffle gjorde en gång i tiden. från honom så utfäste inga garantier. På tal om D-Vision, är du säker på att du kommer se skyhöga plymer av vit fosfor? Om du inte kan se dem behöver jag veta det nu. Redan nu alltså? Nej. Men jag behöver veta om du kan se skyhöga plymer av vit fosfor. Ja, han bombade ju nästan fordonen förra gången. Ja, alltså jag såg ju det som hände, men... Har ni inte sett min film, varför det blev så där? Jag blev ju beskjuten, jag fick ju... Ja, det blev jag också, det hindrade inte mig från att lägga salverna perfekt. Nej, men... Mindre kursändring vänster. Det var världens roligaste kommentar, jag skrattar varje gång jag hör det där. Ja, de skjuter på. Ja, liksom, jag hade fällt mot första vändan, så tänkte jag liksom att, nej men... Bra, safe. Nys. Och sen så började dyka upp 20 mm skott rakt framför mig. Mm. Det här är en intressant formation får man väl kalla den. Men det är med farthållningen idag. Men det är en formation i alla fall. Mindre kursjustering mot brytpunkt 2 bara. Så att vi kommer rakt på den och rular med den. Ledsen att jag saboterar för dig, Vision, men navigationen måste vara... Jag kan väl svänga som vi andra. Ja, men jag har ju lärt mig av Erik, jag använder ingen autopilot idag. Det går mycket enklare då. Ja, men alltså, det är där jag som flight lead har den ultimata lyxen. Jag behöver egentligen bara flyga långsammare än er och sen så kan jag låsa in autopiloten och sen så är det upp till er att hänga på mig. Ja, precis. Fem kilometer till brytpunkt 2. Jag fick en massa komplimanger av kollegor idag om skinnet där, röken kamot. Alltså det är verkligen snyggt. Det är en av våra flygarpolare som heter Iko som har gjort det. Ja. Ja, det är sväng, bra. Eller i och för sig B3 är rakt fram så vi behöver inte oroa oss för den saken. B3 är 4-0 kilometer rakt fram. Alltså 40 kilometer rakt fram. Och det är initiation point. Vid brytpunkt 3 är vi att betrakta som fencing. Ja, vad kör vi först då? Mavs mot hårda mål är prioritet. Det vill säga stridsvagnar och mekaniserat ska ni prioritera med Mavericks.
luftvärn om ni ser det kan ni också tänkas använda Mavericks på, men tanken är att det ska finnas så lite farligt kvar när vi går in med guns. Jag vill också påminna om att Pahute Mesa Airstrip finns tillgängligt för eventuella nödlandningar men bör inte användas. Såvida inte behov verkligen föreligger. Åh, titta, där ser jag någon i backspegeln också. Jajamän. Objects in the mirror are closer than they appear. Det är nästan en V-formation där. Två nolla till brytpunkt 3. Två. Tre. Oj. Etta femma till brytpunkt 3. Oroa dig inte för att lägga till fler kratrar i terrängen. Det finns gott om dem här framme. Enfield 1 Grimley Control, entering the container as previously agreed upon. Ni vet att de tränade med månrovern i de där kratrarna. Förvånar mig inte ett dugg om jag ska vara helt ärlig. Det ser ut att vara perfekt för. Och där borta har vi våra värdar. Om ni tittar klockan 11 så ser ni Groom Lake Air Force Base. Också känt som Dreamland eller Area 51. Normalt sett är det här området omgärdat av flygförbudszon. Och vi får inte vara här. Men för just den här övningen så har vi fått speciell dispens antagligen för att amerikanerna inte förstår att S står för spaning. Ja, men jag har ingen kamerapod på den ändå. Och samla in data med IR-sökarna i Mavericken, om inte annat. Aj! Okej, vi är fence in. Ni är fria att bryta formeringen och söka mål med Robot 75. Nej, jag trivs här. Och så kanske jag borde påminna också, det finns fortfarande egna enheter här omkring. Så håll utkik efter de vita plymerna som borde vara F-16-planen som markerar målen åt er. Den första målangivelsen borde komma när som helst faktiskt. Jag tycker mig se några F-16 över. Shooter har ett mål. Jag ser F-16-planen. Rifle. Där går raketerna. Ser alla Willy Pete? Ja. Utmärkt vision. Två. Vi skickar inte dig till ögondoktorn riktigt ännu. Det är dock inga mål. Jag ser målen. De ligger precis framför Willy Peter nu. Det verkar som att
F-16-planen verkar ha belyst den första konvojen som verkar vara bepansrade fordon. Andra konvojen ser ut att vara lite längre och tredje konvojen är fyra fordon. Ja, kuken. Sorry. Jag plockade en av deras luftkanonvagnar. Den ökade röken borde också... Två stridsvagnar utslagna. Fy fan vad jag är bra. Jag är jättebäst, sa han. Status på robot 75. Slut. Jag är Winchester, robot 75. Jag uppfattar att du är klar att... och börja anfall med Akan-kapsel. Svar ja. Även om när du får Winchester på den kapseln så häng gärna kvar tills vi alla är klara. Två. Bra skjutet, Vision. Du fick en av de andra luftkanonvagnarna. Fattat. Behöver jag bara... så att jag kan få iväg min andra robot. Försöker med viss desperation hitta... vad det innebar whoops? Det finns en ny krater i terrängen nu, grabbar. Nej! Ah, fan också! Vänta, jag har... Shur gör undanmanöver. Ja, en av deras F-16 blev träffad också. Det är en av våra F-16. Åh, helsike! Någonting får en rejäl blydusch där nere, ser jag. Samtidigt behöver jag inse att jag behöver kalibrera min robot 75. Den... man vill minnas att det fanns ett sätt man kunde nollställa sökan på, men jag har glömt bort det. Ja, det var den jag mappade nu innan vi började. Det är ett T0, tror jag. Okej, okay, då gör jag helt enkelt så här. T0. Jaha, den hade jag tydligen redan. T0 fix då, eller? Gud, jag minns inte. Ja, jag tror det finns bara en som heter T0, tror jag. Yes, då ska jag bara... Eller, jag var... Åh gud, jag törs inte, alltså, jag... Nej, jag törs inte, jag... Vi får se, jag får helt enkelt lösa problemet på det ena eller det andra sättet. Jag ska se om jag kan få in någon till där. Alltså, jag inser ju att jag inte har en aning om vart min sökare pekar någonstans, och det är något av ett problem. Vad gör ni? Jag sköt två robotar på samma konvoj inom ett par sekunder. Ja, där, nu har jag... Kom igen, kom igen. Ah, fan. Shoot a rifle. Shuru går över till Akan-kapsel. Dagens tips till de levande: hålla sig borta från luftkanonvagnarna. Var det bara LVKV du hade där? Nej, det är LVKV-vagnarna är i minoritet, men de ligger nog så nära konvojen att de skapar ett problem. Sen så har ju Humvees kulsprutor också. Jag måste... En LVK-vagn mindre. Bra. Jag går in mot konvojen som verkar stå parkerad på vägen där. Jag hoppas att den inte är elakartad av sig. Den var väldigt elakartad av sig. Det var mycket bly i luften från den. Jo. Vad sa du, Jan Gio?
Jag sa bara jo. Där, jag har en annan konvoj rakt fram som kanske inte är lika elakartad. Vi får se. Ja, den här skulle jag leta på istället. Den såg väldigt mjuk ut. Du lyckades missa allihopa. Ni tror att jag skrattar, men jag gråter egentligen förfärans tårar. Nej, oh! Rifle. Yes, fast jag vet inte vad det var. Den typen hann vi bara. Nu har de dessutom skratt. Nu har de dessutom spridit ut sig. De kackelackor under solen. Ja, nu testar vi akan på den här, se vad det är. Om du kör ner längs vägen så om du ser vart jag är, för jag kommer precis gå in mot ett anfall mot mjuka mål som inte hittills har skjutit tillbaka. Du fick en M113. Nice. Jävligt. Det är inte bara LVK-vagnar. Ska vi se. Men hur många stridsvagnar har ni slagit ut hittills då? Jag leder ju ligan i LVK-vagnar i alla fall, med två utslagna. Okej, shooter är Winchester på Akan-kapsel. Fick inte någon med Akan-kapsel. Jag har inte ens börjat. Jag ska säga. Men om du tittar ner mot vägen, eller för sig, det där ser ut som en F16. Jag är inte säker på om det där är du eller jag inte. Säger bara, jag har 30 poäng, ni har 20 poäng vardera. Så att Vision, du har chans att ta hem det här. Vad är det där? Vad är det där för någonting? Vad är detta? Ah. Kom igen, Vision. Kom igen. Det är ett spårljuset som kommer emot dig. Mexican standoff. Kom igen, du har ju en hel... titta! Fint! Ah, fan. Vision ja, också. Fan, ja. Blir, Lake Air Force Base, this is Enfield 1, we are... Winchester on airframe! Dreamland Tower, this is Enfield 1, requesting the flyby! Jag kan trösta dig med att i alla fall en av de här F-16-arna ser ut som schweizerostar. Den andra verkar vara... untouched. Uppfattat. Jag kör en flyby av Groove Lake och sen så sticker jag hem dem. Förvånansvärt färre flygplan som sticker iväg än... Men en jäkligt tät formation. Jag vill ju dock säga att den formationen inte är anledningen till att uppdraget misslyckades. Då så mina herrar, då tar vi en närtitt på Dreamland. Om vi nu får flyga i containern så kanske vi ska utnyttja det. Kom igen, lite efter brännkammare. Ja, vi kör ett spaningspass här alltså. Vi vet ju inte om de kommer börja skjuta på oss. Alltså att flyga i containern är en sak, men att köra... Ner på lågan för fan. Vi måste ju se någonting av basen. Ja, vad fan, vi får ju titta, vi kan ju göra med de sidriktade kamerorna. Jag trodde du sa att den här saken inte hade några kameror på sig. Nej, men vi låtsas att du har kameror på balkarna. Är det här allt är... Långsamt och högt. Ja, men det är långsamt. Inte en snubbe som dricker kaffe i tornet såg dig. Långsamt, han är ändå övergivningsfar. Det där är den skrattigaste banan jag har sett. Typ sprickor och det. Ja, men det är ju... De kan inte direkt plocka in contractors för att reparera den. Det är bara den korta banan som är en bana. Ja, just det. Då så. Eftersom tornet inte har skrikit på mig hittills så sätter vi väl oss i den positionen där tornet får skrika på oss. Sticker ut som en pinne där, så du kan flyga mellan det och hangarerna där, på full fart. Yes, jag ser det. Jag ser inte din skugga, så du kan gå ner lite till.
mediocre. Så, det är kanske dags att sticka nu innan de tycker att vi har fånat oss för mycket. Eller vad säger ni? Ja. Och landa nu. Ska vi testa en gång till, eller? Eller ska vi gå på nästa? Vi går på nästa, förutsatt att jag kan landa det här, så går vi på nästa. Ja, jag vill se en landning. Tror du går mot brytpunkt 5 då? Själva tanken med uppdraget har ju som... Den fick vi ju igenom, så att säga. Ja, och dessutom så... Alltså vi har ju faktiskt nedkämpat tillräckligt mycket mål för att gränsvakterna i övningen ska ha en chans. Det är ju bara deras förtrupper som har börjat skjuta, så... Alltså jag blir lite fundersam på... Här, vad kallas den inställningen där, alltså, där kanonerna konvergerar? Alltså hur långt bort är det egentligen? Det har jag faktiskt aldrig lärt mig till mitt försvar när det kommer till att inte... Så, väldigt snabbt över öknen då. Ännu en krater, skriver Pia-flickan. Det är nog första gången jag... Alltså faktiskt, första gången jag har flugit med Erik. Johanna kraschade, tror jag. Du kraschade under nattuppdraget också? Ah, du menade Erik har kraschat? Nej, Erik, Erik är den som har best track record i att klara sig hem igen faktiskt. Ja, jag blev lite sådär kaxig bara. Så, nu får det räcka med över ljudsfart över öknen och så får vi sakta in lite. Då har vi säkert 50-60% soppa kvar, va? Nere på 40 faktiskt. Det hetsar fram när det... Precis. Garnskapen. Men det handlar snarare om att... det vanligaste misstaget jag gör med mina landningar... Det är att jag landar... Att jag flyger för fort. Jag hade tänkt att undvika det just nu. Ja, förra gången flög du för långsamt. Ja, jag kommer ihåg det. Tack så mycket för att du påminde mig. Ja, ingen orsak. Nej, men det är just... min allra första Hornet-landning var ju på det viset. Jag kom in allt var väl. Jag tänkte, yes, nu ska jag över vägen. Det var en palm i vägen. Ett annat tips som jag fick ju första paket igår. Jag tänkte att du är ganska låg på din inflygning. Skulle du kunna komma högre? Det kan jag antagligen göra. Det är ju det där undre strecket under horisonten där som visar liksom inflygningsvinkel då, optimal. Så sätt den på sättningspunkten och så ska du helst ha flygvektorn också. På punkten där, så att säga. Just nu så är problemet att jag inte kan se flygbasen, men kanske jag inte ska göra vid det här laget. Erik, du som minns... Nej, om du fortsätter åt det hållet så kommer du aldrig se flygbasen. Okej. Men om du svänger typ heading 343 så kanske du... 343. Nej, men vad är det som gäller med den här vektorn? När fenan lossnar och stiger, då är man för snabb eller hur var det? Ja, yes. Okay. Och när den sjunker igenom så är man för långsam, så att den ska ju liksom ligga på. Ja, precis. Jag blir pingad av en radar någonstans. Radan tycker om dig och du vet att det är sant. Ja, just det. Jag glömde förvarna om att Blue Angels är ute på övning med en tanker. Och att vi inte behöver bry oss om dem ifall vi skulle snubbla över dem. Men risken var inte riktigt så där jättestor.
Jag såg dem. Jag sköt ju mina AMRAMs på dem. Alltså det är en sak du kan lära dig redan nu, Vision. Robot 75 går att använda mot luftmål. Du kan få en låsning på ett luftmål, så att roboten inte är snabb nog, det är en annan sak. Nej, men en Hercules bör man ju kunna. Ja, eller en Hornet. Jag har faktiskt, den air-to-ground kill jag är mest stolt över, det var då på en multiplayer-server. Jag kom in över ett aktivt flygfält där det stod två flygplan parkerade. Och av någon anledning så hade jag jaktrobotarna valda. Och så kom jag in över fältet och så inser jag att mina jaktrobotar har låst på någonting på fältet. Och så tänkte jag liksom, ja men jag skjuter iväg dem helt enkelt, så får jag se vad som händer. Så helt plötsligt hade jag en Harrier och en Hornet kill. Det var folk som stod på plattan, de var inte glada. Jag tror liksom, ett önskemål. Vad är ditt önskemål? Kan du fälla tanken? Då ska jag ta en bild. Jag ska, alltså jag hade det bundet en gång i tiden. Jag tror jag vet vart man gör det. Är du redo? På sidan, nordtank. Ja, jag vet. Ja, tack. Slöseri med fullgod tank. Nej. Den är tom. Nu kan den är kraten. Nu kan jag dessutom landa på kanonkapslan alltså. Ja, precis som med där. 355. 355. Det är faktiskt lite intressant med Viggens extra tank. Jag har inte sett något beväpningsalternativ där den inte är på. Det är liksom, den ska alltid vara med. Så enkelt är det bara. Ja. Men nu så har vi i alla fall en anledning till att skicka ut våra mekaniker i öknen så de får hämta den helt enkelt. Det är den... inte så mycket att hämta om jag ska vara ärlig. Det He'll buff out. Nej, men det roliga är att varje gång man har sett Viggen under sin livstid så har de aldrig haft tanken för det har varit på flygdagar. Vasen ligger in klockan ett. Ja, jag ser. Det är för sig, jag kan köra en overhead break. Eller i alla fall ett försök till det. Över huvudet broms. In field, 1-1, inbound. Okej, jag breakar 3 sekunder efter dig då. In field, 1-1, fly heading 1-0-0-4-4, QFE 24.49, runway 32, to pattern altitude. In field, 1-1, cleared for visual, contact tower. Det är nu jag ska nämna att jag absolut inte har en aning om vad en overhead break innebär, så jag får hoppas på det bästa. Det var ju det vi gjorde förra gången. Jag vet, men det betyder inte att jag vet vad det är för någonting. Eller principen bakom, eller varför man bemödes med det. Jo, men det är för att man ska kunna landa som en hel enhet. Ja, det är ju väldigt, väldigt nödvändigt just nu, wouldn't you say? Ja, precis. Så bryt. Så 3-4 G runt. I'll do this my way. Ja, jag är ändå chef. Ja, meningen är att du ska få ner hastigheten till sådär. Ställ ute. Reversator redo. Problemet är att jag vill ju inte få ner hastigheten för mycket heller. Nej, men du ska ju ligga på, kan ju ligga på 300 i alla fall. Jag vet inte vad man ska ligga i, 300-400. Så ner till
par hundra när man sätter. Nej, ah, vi får se hur det går helt enkelt. Det här fixar du. Alltså jag är ju mer van vid den mera konventionella landningsstilen om jag får säga så. Men herrarna är redo för ett uppdrag till efter det här, hoppas jag. Jajamän. Vi testar. Och då blir det uppdrag 7. Ja. Ja, nu kom ju den där svängen lite dåligt till. Ja, men du har en lång bana. Och en reversator. Rätt säker på att det här inte är en den sortens sväng man ska ha i en sån här situation, men... Ja, jag vet inte, men en kurvande final är väl inte helt ovanligt. Så det kommer rätt på här. Tjusigt. Lite fort kanske. Ja, det blir bra. Jag tjatar på. Jag har inte filmat uppdraget, men jag filmar den här landningen faktiskt. Så, då ska vi bara ta oss mot... Kör i skogen. Jag ska bara ta mig till någon av hangarerna. Jag är rätt säker på att jag har blåst ut ett hjul. Ja, det har jag. Ja, det båda av dem. Det var en hård sättning, eller? Yes. Jag har faktiskt inte blåst ut ett hjul på väldigt länge. Det är liksom, det är vinst eller förlust nu för tiden, så. Ja, ja, träning. Träning. Men då tar jag bara den här glorifierade vraket till dess parkeringsplats och får mekanikerna skälla på mig medan jag dricker kaffe och väntar på att ni blir upplockade av Caesar. Ja, ja, om de skäller på dig så vänta tills de får se min kärra. Tänk om det var samma som sköt ner oss. Nej. Det går att kolla på TacView, inser jag ju faktiskt. Så det hade varit väldigt roligt i alla fall. I sådana fall så kan ju Airfix glömma det här med att han skulle ha mest poäng. Ja, precis. Det är luftvärnskärran som har mest poäng. Ja. Oh, alltså fyra punkteringar, man ser bara tekniken och bara... Igen, liksom. Nej. Nej, men snygg parkering. Coolt. Där. Och så var det ju den där... Ah, nu når inte jag den, så en stackars tekniker får hantera den. Ah, jag behöver...